Vi är i detta vackert iordningställda rum och utanför fönstren. Ja, där pågår en sommar. Det var en helt annan årstid när jag mötte henne för första gången och året var 1999. Hennes debutroman Innan jag somnar hade kommit i svensk översättning. Och det var en så mogen och stilsäker inledning på ett författarskap att det fullkomligt susade av överrumplande lycka i denne mans huvud och inte bara i mitt huvud, kan jag lova. Och det är faktiskt första gången hon är i vårt landskap i Småland. Hon har tillsammans med sin man Nils och dotter Hanna farit från Oslo via Köpenhamn till Smålands mitt. Och detta enkom för att möta er, kära publik, kära läsare, och möta kvällens samtalspartner Malin Jakobsson Båt. Det är en storartad, storstilad gest, inte sant? Att komma så långt ifrån, komma hit. Just hit i vårt fall. Jag anar att det kommer att talas om hennes senaste roman Flicka 1983. Jag tror att det även kommer att talas om Det oroliga. Kanske några fler av hennes verk. Men vad jag vet är att det är dags att välkomna, och det är i sällskap med nyss nämnda Malin Jakobsson Båt, ingen mindre än Linn Ullmann. Välkommen till Bodafors och Småland, Linn Ullmann. Tusen, tusen tack. Inte för att jag är den största smålänningen här, men jag har ändå bott i Jönköping, det brukar jag säga, i 10 år. Så att jag tycker att jag kan kosta på mig det. Och sen hade jag lust att säga så här, eftersom du är från Norge. Ta gott emot Linn Ullmann. Så att du känner dig välkommen. Tusen också tack. På norska. Ja, det gör jag. Jag ska försöka tala svenska. Men det blir kanske lite norsk inemellan. Då får du hjälpa mig. Ja, då försöker jag hjälpa till. Och är det någon som inte förstår så kan man höja en hand och ge sig till känna och säga att det där sista förstod jag inte. Det ska vara en sån stämning att man känner sig inkluderad, även om man mest får lyssna. Ser ni Linn där borta? Bra. Ja, men Ingemar sa att vi befann oss i hjärtat av Småland, i det här Smålands hjärtland då, så kanske det är. Och vi ska prata, som han sa, om den här flickan 1983, och jag tror vi kommer hinna nämna några andra böcker också. Vi får se vart det böljar. Och ni är säkert många som har läst den här redan, och flera andra av Linn Ullmanns böcker som jag var tvungen att ta med mig. Och de ligger här. Och så är jag alltid lite nyfiken på en författares skrivprocess. Om de vedermödor som en skrivande människa ägnar sig åt. Så jag kommer nog ställa några sådana frågor också. Och du har ju pratat om den här boken nu ett tag, Linn, eller hur? Vilken är den vanligaste frågan du brukar få när man snackar om sin senaste roman? Och just den här då? Oj, det var inte en vanlig fråga. Jag brukar inte få frågan, vad är den vanligaste frågan du får? Det kanske är dålig. Så det är ju alltid bra när man får en fråga som man aldrig har svarat på förr. Nej, den frågan som man väldigt ofta får är ju hur kom det till att det blev den boken, och hur började du med den här boken? Och nu ska du säga, ja, då ställer jag den frågan, är det så? Nej, jag började den. Jag säger så här. För jag tycker det är en svår fråga att svara på. Ja, det är den vanligaste frågan. Ja, men bra. Vi kommer att återkomma till den, men kanske i en mildare form då på ett vis. Jag kan dra några grejer. En recensent i Sverige kallade den här boken ett flickminne man helst vill glömma. För att ni som har läst den vet att den ramberättelsen är en ung tjej, en 16-åring som reser till Paris mot sin mammas vilja för att hänga med en mod i sånt som man alltid önskar sina barn. Och sen blir den här flickan äldre och så ser hon tillbaka på sitt liv. Och det här minnet, den här resan, det kan man väl säga är berättelsen. Ja. Jag kan lägga till att boken börjar med ett fotografi som inte finns längre. Att den vuxna kvinnan försöker beskriva det här fotografiet, och då minnet av det här fotografiet som inte finns, som den här fotografen tog av henne för
ja, 1983. Så boken är ju på sätt nästan som ett sånt där mörkrum. Vad heter det, mörkrum på svenska? Mörkrum. Mörkrum där bilden kommer gradvis till och blir till där i det där mörka rummet som är minnen och glömskan. För du söker i minnen och du försöker hämta en berättelse ur ett minne som inte alltid är, eller oftast inte särskilt klart. Det är ganska grovligt på sina ställen. Och det är klart att man undrar, men varför ville du skriva om den här flickan då? Det här lite hemska flickminnet som vi kan vara många som har varit med. Vad var det som gjorde ändå? Så här är varianten på frågan. Mm. Varför ville du återvända till henne? Ja, det här är en bok som jag har försökt att skriva i många år. Och alltid gett upp. Kanske sen jag var debuterade nästan har jag velat skriva den här historien som är baserad på en egen erfarenhet där jag bodde i New York med min mamma när jag var 16 år och åkte iväg till Paris och hade en relation då till en 44 år gammal man som var fotograf och som lovade att han skulle ta en bild. Så det här har jag försökt att skriva om i många, många år. Och så har berättelsen alltid ändrat sig i mitt huvud. Både minnet men också berättelsen om minnet har ändrat sig. Den såg på ett sätt ut när jag var 30, ett annat sätt kanske när jag var 40, ett tredje sätt när jag var 50. Alltså den ändrade sig. Så skrev jag den väldigt kort. Finns den här berättelsen med i den förra boken som jag skrev som heter Det oroliga, som är första verk i den här trilogin som flicka 1983 andra verk. Då står den här berättelsen om flickan som åker till Paris men på 5-6 sidor och står nästan bara som en lång mening och jag kommer ihåg att jag skrev den där så tänkte jag nu ska jag bara skriva det där och så andade jag sig in och så liksom skrev jag liksom bara hela berättelsen ner och så andade jag ut när jag var klar nästa, och det finns inget punktum, inget, det är liksom bara en lång mening. Och sen så tänkte jag okej, nu är jag klar med den här berättelsen. Sen så jobbade jag med översättningen till engelska av Det oroliga. Och engelska är egentligen mitt andra språk, så jag fastnade igen vid den berättelsen i översättningen. Alltså det var en annan översättare. Men jag började skriva om berättelsen på engelska och skickade till översättaren. Så sa han, ja, men det här är inte vad du skrev. Det här är en helt ny berättelse. Du kan inte börja liksom göra om berättelsen i översättningen. Ja, så jag var inte klar med den. Det var det långa svaret på... Så försökte jag igen. Och så tog det faktiskt flera år för jag fick inte till det. Så jag... Liksom. Men vad var du inte fick till då? Var det själva berättelsen eller var det att du inte hittade rätt bland dina minnen? Jag hittade inte rätt form och all skrivandet, all skrivning, skrivande handlar om att hitta en form. En väldigt fin författare som jag intervjuade en gång som heter Lydia Davis sa att skriva är att ge form till en erfarenhet och jag hittade ingen form, jag hittade inte riktigt en röst, jag hittade liksom inte något sätt vad jag skulle göra med det här minnet som bestod också så mycket av glömska. Men hur kom det sig att hitta formen då? Ja, det var det här att jag var så arg på så många saker med den här berättelsen. Det var så mycket vrede i mig, både på flickan, alltså mig, som var 16 år och åkte iväg till Paris och trodde att hon var världsmästare på livet. Och äntligen skulle hon liksom, ja, hon skulle erövra världen. Liksom. Men så var jag också arg att om det här var så viktigt, varför hade jag glömt så mycket? Varför var det så mycket av den här relationen med den här mannen som jag hade glömt? Alla, jag kommer ihåg en massa oviktiga saker. Och så är det ju. Men liksom, hur många dagar var jag där och hur
hur var det att jag liksom, vad gjorde vi första dagen och hur gjorde vi andra dagen, vad hade jag på mig, alltså allt möjligt som jag hade glömt. Och skrivande handlar ju om att vara konkret, det handlar om detaljer och den noggranna blicken. Och här fanns inte det, det fanns inte detaljer. Och så blev jag så himla arg för det också. Jag var vred, som de säger på danska, jag var vred och arg på mig själv som ung flicka som åkte iväg till Paris och trodde hon var världsmästare och så bara gick vilse och var helt, var bara, gjorde allt fel. Och så var jag vred och arg på den vuxna kvinnan som inte kom ihåg och som inte kunde liksom göra hod och hale, som vi säger på norsk, huvud och hale, huvud och svans på den här berättelsen. Men så tänkte jag, men om jag kan lägga vreden till sidan då, om jag kan göra glömskan till ett, inte någonting som stänger, inte en spärr, men någonting som öppnar. Att i glömskan så finns möjligheten att föreställa sig vad som kunde ha hänt. Till fantasi, till det de på engelska kallar imagination. Alltså allt det här som handlar om, som man gör när man skriver romaner. Och då, när jag tillåt att det som var svårt egentligen var det som öppnade på boken, då började saker falla på plats. Du fick hitta på? Jag fick hitta på. Jag fick hitta på, eller jag fick, inte helt hitta på, men den där blandningen av, alltså, att minner är ju ändå, vi hittar ju på hela tiden, för vi måste dra streck mellan minner som bara är som små ljusglimt, kärnor liksom. Så sträcker man ett streck dit och ett streck dit och ett streck dit och allt det är ju saker. Så jag kommer ihåg flickan sitter på ett badrumsgolv, hon har ingenting på sig, hon är naken, hon kräks, hon har ett vit handduk runt sig. Det kommer jag ihåg. Men jag får ju klä på flickan då. Hur kom hon sig till det där badrummet? Varför sitter hon där och gråter? Eller är rädd? Och kräks. Jag får ta på henne kläder. Jag får ge henne en flygresa där till Paris. Så blir det bok. Så blev det bok. Men du, den här situationen som hon är med om, som kanske vi många som har varit i den situationen, man gör saker man inte har tänkt sig, det blir obehagligt, man ångrar sig och känner skam på olika sätt. Så finns det också vuxna människor i den här berättelsen, alltså som riktigt är vuxna. Den äldre fotografen är ju vuxen, han är 44 år, hennes mamma är absolut vuxen. Men det är spännande med din berättelse på det viset att du har låtit alla de här, den unga flickan, mannen och mamman, på något vis vara gemensamt ansvariga för det som hände. Du vill inte peka ut någon skuld, utan du låter alla lite dela på det. Det är ju både provocerande och lite skönt. Hur tänkte du runt det? Ja, jag tänkte att jag vill inte göra en offerberättelse. Det var det första jag tänkte. Jag vill inte att den här flickan skulle vara en, alltså att jag skulle berätta om en flicka som det var synd om och någon annan som var, som hade gjort någonting fel. Jag ville liksom inte ha den där, det där klassiska offer och vad heter det? Förövare. Eller gärningsman. Så kan man diskutera om det också är det. Men så var det viktigt för mig att den här berättelsen skulle inte handla heller så mycket om den här fotografen. Det är inte hans motiv och hans blick som ska vara det centrala. Jag ville ge blicken och rösten tillbaka till flickan. Alltså den som äger blicken har ju också makten över berättelsen. Så hon hade kanske inte det då, men kunde ju ge det tillbaka. Så det var och så tänker jag också att, och så är väl med alla mina romaner och alla romaner som jag tycker är bra, har inte det här klassiska dålig, bra,
hjälte röver, vad säger man, ja, bad guy. Så det roliga är ju alla gråzonerna och allt, alla fläckarna och alla såren och allt. Jo, men gråzonerna är ändå lite extra känsliga nu efter MeToo, tänker jag. Vi är väldigt så här på vår vakt. Ja. Och då tycker jag ändå att det är extra spännande att du har gjort flickan till någon som vill ha någonting och som längtar efter någon. Ja, hon vill. Alltså hon vill. Och jag tror ju... Alltså det som är klart är att han som är 44 år skulle inte ha varit tillsammans. Skulle inte... ligga med en 16-årig flicka, en gammal flicka, och ta henne till Paris eller ta henne någonstans och ligga med henne och sånt. Det, alltså det är fel. Men också i de berättelser som kommer ut, de mediala berättelser om MeToo som gör är ju, det är ju liksom som om det bara att flickorna och kvinnorna på något sätt, de måste göra sina berättelser. Alltså media vill göra deras berättelser till väldigt sådana svartvita. Och då, jag läste ett essä i en norsk tidning för inte så länge sedan som var skrivet av en ung tjej på 23 år eller någonting sånt där. Och så sa hon, jag har en hemsk berättelse men jag är inget riktig, alltså jag passar inte in i den här klassiska MeToo-berättelsen. För att det var viktigt för mig att ge den här flickan ett begär. Hon har ett begär. Hon upplever både hennes kropp, alltså hon är 16 år och så full av känslor och full av överraskning och förbluffelse över den här nya kroppen som hon plötsligt har. För att hon är, alltså, det är ju första året som hon har en kropp som ens någon vill titta på. Och sen så har hon också ett begär, det är som hon, och en väldig längtan. Och så det är nästan som hon måste ha två kroppar, alltså en för allt begäret och en för allt det andra. Och så hon blir ju överväldigad av det här begäret, flickan. Och sen så blir hon ju också överväldigad av att begäret försvinner väldigt fort. Så i en väldigt kort period, alltså kort tidsintervall med den här mannen den första natten, så är det väldigt mycket begär och så är det plötsligt helt stängt och då ersätts det av skam och en väldig oro. Och jag ville beskriva att allt det här kan hända samtidigt. Och, det gör och i samma kropp. Ja. Och diskussionerna runt MeToo låter inte alltid den berättelsen komma fram. Finnas till. Mm. För att med en gång man börjar och prata om gråzoner som är så oerhört viktigt. Så kan man säga att ja men hon vill ju. Så då har väl inte han gjort något fel. Ja, men du säger också det, har ju talat om det, att det handlar inte heller om att landa den här berättelsen i ett slut som alla måste acceptera eller som någon måste gilla nödvändigtvis, utan man kan sväva mitt emellan. Men du låter ju också henne titta tillbaka, eller du låter ju henne... För det är ju så det är. Ja, det är så med oss, det. Alltså, de flesta har ju upplevt saker som är grymma eller svåra. Eller som gör ont även 40 år efter. Men det passar inte in i ett... Liksom, i dramaturgi. I en medial dramaturgi. Så sitter man där ganska ensam och känner att... Jag kände ju ett himla begär. Och jag gick ju till honom. Så då har jag... Då räknas inte den berättelsen. Så jag vill väl skriva, i alla mina böcker så vill jag skriva berättelser som inte helt räknas. Du förstår vad jag menar. Ja. Nej, men de är storartade. Det är, ja. Det är ju många som tycker av läsarna, det vet vi ju. Men du låter ju också henne få en annan blick sen. Kan du inte läsa det lilla stycket?
där hon det är ju den vuxna författaren och kvinnan som ser det här, men du lägger de känslorna och de blickarna hos den unga flickan. Ja, det börjar ju med att hon blir sett av honom. Det är hans blick. Han ser henne i en hiss i New York. Och hon tycker ju det är hisnande och spännande att bli sedd. För, jag menar, för ett år sedan så var hon liksom liten och ful med, vad heter det, tandställning över hela kroppen liksom. Och sen plötsligt så står hon där och ser en vacker man, gammal men vacker, som tittar på henne. Och det var viktigt, det är en bok som handlar om blickar, men sen så ville jag, som jag sa, jag ville ge blicken tillbaka till flickan. Att det är hon som ser på de andra. Så här är vi 1983 i Paris. Jag virar in mig i det vita lakanet och sätter mig upp i sängen. Jag vet att det är oanständigt att se på honom när han sover. Oanständigt att ta sig den rätten natt efter natt efter natt. Jag är inte en man. Jag är inte en vuxen. Det är oanständigt. Det är hisnande. Jag drar av honom täcket. Den snart 45 år gamla nakna manskroppen har små hårtottar här och där. När han sover har ålderdomen redan kopplat ett rejält grepp om honom. Han är så skyddslös. Hans långa, tunna lockar. Kanske jag ska klippa av dem. Begäret är helt frånvarande nu. Jag vill inte ha honom. Sömnen har tagit alltihop. Hans kropp buktar ut och skrumpnar in. Det gör inte min. Jag är 16 år. Han hör inte att jag fnissar. Han sover så djupt. Hans kropp påminner om frukt, om övermogna äpplen i en skål på bordet under fönstret. Den där tyckte du om att ge till henne, den blicken, eller hur? Ja, jag tyckte det var roligt att ge henne den blicken, och att hela boken är att jag för över blicken till henne. Det är också en dialog mellan, kan man säga, mellan den vuxna kvinnan som skriver boken och den unga flickan. Och det är som om flickan tittar på den vuxna kvinnan och även ganska skarpt ber henne vara konkret, ber henne vara precis, noggrann med sin blick och hur hon berättar om historien, alltså berättar den här historien. Och så är det också väldigt, är det roligt, för om man tänker på konstverk och filmer och fotografier och ja, litteraturen. Alltså den sovande unga kvinnan med den manliga betraktaren. Det är ju liksom ett arketypiskt motiv. Alltså man kan nästan inte gå en dag utan att se en bild eller höra en sång eller se en film. Eller alltså en naken, vacker ung kvinna. Som är gjord av en, alltså, eller betraktad av en äldre man. Det är liksom arketyp nummer en. Så det var väldigt roligt att vända på det. Kvinnor sammanlignas ju ofta med frukt till exempel. Så det var roligt att sammanligna den här gamla manskroppen. Man ser inte så ofta att liksom den unga flickan tittar på den äldre mannen. Nej, det kanske bara är litteraturen det kan få hända. Ja, jag tror det. Men du öppnar ändå en möjlighet för det. Du ger en chans. Ja, absolut. Nu tror jag kanske dagens unga flickor, för de är väldigt ganska smarta, så jag tror kanske, eller de unga flickor jag känner, de vill kanske inte ha åkt
till Paris och varit med en... Nej, men jag skulle... satt sig själv i en situation där de kunde titta på en naken gammal 45-åring. Nej, men vet du, jag funderar på det. För jag tänker så här, det är ju ändå så för oss alla. Att, och det beskrivs ju i den här boken att på något sätt så blir man till när någon annan ser den. Ja. Och det är ju på ett vis också något som kan pågå resten av livet. Mm. Det är ju inte bara exklusivt för 16-åriga flickor, utan det är ju ett arbete som fortgår, om man säger så. Ja. Och då funderar jag på, tror du att det har ändrats? Nu var du inne på det, du tror att det har ändrats, men har det verkligen det? Är det inte så att, att 16-åriga flickor idag fortfarande, om det nu inte är en 45-årig gubbe i Paris, så kan det väl vara att ändå är väldigt viktigt att... Nej, men alltså, det finns ju, jag tror det är två lite olika frågor. Så det jag menade var bara, jag tror färre kanske 16-åriga flickor idag, kanske också med mitt typ, skulle tycka det var riktigt kul och spännande med en 45-årig gammal gubbe liksom. Alltså, eller det vet jag, men jag tror det. Men den här andra frågan som du ställer, eller som du tar upp, som är lite större, så blir man till en annans blick? Ja, det tror jag. Men man blir också till av att se andra. Så vi blir ju till i varandra och med varandra. Det här samtalet blir på det här sättet för att du talar med mig och jag talar med dig. Alltså, vi blir till i varandras blickar. Men vi blir inte bara till av att någon tittar på oss. Vi blir också till av att vi ser på andra. Och det där är jag mycket intresserad av att skriva om i och mer i mina böcker, att vi, och även att skrivandet, som man tänker så ofta på som någonting som är så ensamt, man sitter ensam och skriver, men att även det gör man i något sorts kollektiv, kan man säga, alltså i ett sorts stort sammanhang eller i ett fällskap. Tänker du på läsarna då? Ja, jag tänker dels på läsarna, men jag tänker också på att, och i den här, alltså att man är en del av en sorts kör. Mm. Och med den här boken tänkte jag det kanske mer än någonsin att för det är ju, jag hänvisar ofta till andra författarskap, särskilt kvinnliga, andra konstnärskap som har haft och som har skrivit om eller sjungit om eller gjort konst av liknande erfarenheter. Levande och döda, och att man på något sätt är en del av en stor kör. Jag förstår. Mm. En mosaik av olika röster. Ja, röster, och att skriva inte är att sitta helt ensam, det är att vara i den här kören av röster. Och levande och döda. Litterära föregångare och de, ja, som finns jämte. Så att, alltså, vi talade om form i början. Och jag citerar Virginia Woolf i den här. Jag läser lite ur Virginia Woolfs dagböcker varje kväll. Det rekommenderas. Men det finns ett, på YouTube så kan man hitta ett radioföredrag av henne. Så man hör hennes röst där hon pratar om skrivandet. Det enda som finns i en av hennes röst. Och så säger hon det här underbara att skriva är bara att hitta de rätta orden och sätta dem i rätt räckefölje. Det här kan jag inte säga på svensk. Ordningsföljd. Ja. Hitta de rätta, riktigt rätta orden och sätta dem i rätt ordningsföljd. Jag tror det. Är rätt ordning? Ja. Är det rätt? Ja. Men tänk vilken underbar sak. Det har jag skrivit och satt upp över mitt skrivbord. För det är det som formar. Man ska berätta någonting, men hela kruxet är liksom... Det måste komma före det, och sen så måste det komma, och så kommer det. Och det är ju svårt när man berättar en berättelse som inte är kronologisk, men som går i cirklar, som är min bok. Men en sak måste ju ändå komma för en annan sak. Och det beslutet fattar du? Ja, och det är det som är att skriva. Ja. Och sen så måste man ju också hitta rätta ordet.
hela tiden. Tycker du att det är lustfyllt? Ja, ibland. Ibland så tycker jag det är lustfyllt. Ibland är det det finaste som man kan göra. Tycker du om att skriva? Jag skriver oerhört korta texter med 2 meningar ungefär. De kan bli dåliga ändå. Det vet jag. Ja, men du har ett annat arbete. Nej, ibland är det inte lustfyllt. Ibland är det för att... Jag vet inte, alla som har sett filmer om författare och filmer om hur böcker blir till. Alla de filmerna handlar ju om väldigt demoniska människor som har skrivspärr, heter det på svenska? Skrivkramp. Och de blir ju demoniska, galna och börjar mörda människor. Alltså de är ju liksom förfärliga. Alltså om man tänker på... Ja, så, alla filmer med författare är ju liksom Jack Nicholson som sitter där och The Shining. Och men du tar ju avarten nu, verkligen avarten. Ja, men alltså det säger ju någonting om att författare... De... Jag vet inte varför det är så, men jag tror ingen yrkesgrupp har flera ursäkter för varför de inte ska gå till sitt jobb. Alltså, varför man inte ska gå och skriva. Men man är ju inte lärare eller läkare eller hjärnkirurg och känner att jag har ont i magen idag. Jag kan inte helt gå och operera på den här hjärnan idag. Jag känner liksom, jag vet inte hur jag gör. Jag kan inte. Och det är också så att för varje bok så blir det ju liksom lite svårare. Det blir lite lättare. Jag tycker det i alla fall. Och det tror jag faktiskt att det blir för en hjärnkirurg. Jag tror att de blir lite bättre på att lägga snitten. Och... Ja, man ska hoppas det. Ja. Och då tänker jag att det rimliga vore att det också blir lite lättare för dig. Att du har ju massa redskap, du har erfarenhet, du har allt det här. Man har erfarenhet, så man har i alla fall erfarenhet på att okej, okay, när jag känner så här så är det så det är. Och varje bok... Ibland varje kapitel, ibland varje mening är att börja helt från början. Det är liksom ingen... Det är nästan lite meditativt att säga, men att vara författare är att vara nybörjare hela tiden. Och göra saker som du inte kan. Som Dag Solstad, en väldigt fin norsk författare, har sagt att han... vill skriva böcker som han vet att han inte får till att skriva. Och det är ju inte så man tänker heller om man är hjärnkirurg. Nej. Alltså, det är en annan metod. För att det är, böcker är ju ett lyssnande eller ett letande där man, liksom, man kan inte det man ska. Men nu, jag måste få fråga en annan sak. Jag hittade en väldigt gammal artikel i Världens Gang från när du debuterade. Oj, det är roligt att läsa gamla klipp, för då får man många bilder av en författare och det blir en utveckling och så, inte bara litteraturen utan också vad du berättar och så. Och då så sa du att nej, men det är klart att jag inte kan kalla mig författare efter att jag skrivit en bok. Och nu har du skrivit 7, så är det. Och jag antar att du kallar dig författare, det är ju inget konstigt med det. Men när händer det där då? När känner du att du vågar ställa dig upp och säga att det är jag är författare? Var efter 3? Ja, alltså i Sverige, jag vet inte hur det är i Sverige, men i Norge så kan man söka om medlemskap i författarföreningen efter 2 böcker. Efter 3 så tror jag att jag sa att jag är författare. Det är mitt yrke, men jag också gör andra saker. Jag skriver annat än skönlitteratur. Ja, så, och det har alltid varit viktigt för mig att kombinera skrivandet av romaner med annan form för skrivande och annan form för möter då. Som har med böcker eller konst att göra. Men, ja. Du, jag tänker på den här boken, det har du ju precis sagt och det vet de flesta, att den lutar sig på erfarenheter som du själv har gjort. Så inom, det är självbiografiska inslag i den här berättelsen. Och då tänker jag att
Då kommer vi in på något vis på vår tids favoritämne. Kanske är det mer i kulturbranschen än bland människor i gemen. Det här vet jag inte riktigt, men jag får en känsla av att det är vår tid som vi rör oss i. Och det är ju detta med vad är sant och vad är påhittat i en bok. Autofiktion, fiktion, hur hänger det där ihop? Mm. Och vår tid är ju väldigt fixerad vid verkligheten. Mm. I synnerhet om författaren på något vis påstår eller gör sken av att det här har hänt, de här människorna har funnits. Varför tror du att människor är så otroligt intresserade av vad är sant, vad har ägt rum i verkligheten? Genom bok? Ja, det är väl inte så konstigt. Ja, det är inte så konstigt. Nu har jag allt. Men jag tror inte det är så särskilt för våran tid. Jag tror det går lite i vågor. Jag menar, alla var sura på Proust eller började tala om att liksom, han skrev sina 12 volymer, kanske inte 12 på svenska, 12 på norska, alltså på spåret av den tappade tid. På spåret efter tid som flyttade. Ja. Som började med hans Madeleine-kaka där. Men jag menar, han skrev ju autofiktion. Och många var sura, många kände att han hade skrivit om dem och han tyckte inte om det. Och, ja, men så har det alltid varit. Du tror inte att det är bara att man är upptagen med det nu för att man lever. Men nu är det ju mer, för att nu skriver ju alla autofiktion. Alla håller på med autofiktion. Alla håller på med skriver alltså med uppdateringar på sociala medier. Alltså allt handlar ju om någon sorts. Men att skriva handlar ju om, att skriva roman handlar om att skriva någonting som är sant. Men det finns ju. Och det här är så svårt att prata om, för att det som är sant i språket. Och så säger man, men har det verkligen skett det precis på det sättet? Ja, men det kan man inte veta, för det är ingen som. Alltså, om du berättar om en vecka om det här samtalet och jag berättar om det här samtalet, så kommer det vara två helt olika berättelser. Om en månad så kommer vi att berätta helt olika berättelser från det vi berättade 3 veckor sedan. Så är det ju. Så jag har alltid en väldig misstänksamhet till de som säger att det var precis så det var. Och mina böcker, i alla fall de två sista, som då kallas autofiktion. Jag kan inte fördra ordet autofiktion. Jag tycker det är så tråkigt begrepp. För att det liksom, alltså man ska liksom klämma in litteraturen i någon sorts kategori. Men i alla fall, de här två sista böckerna som jag skrivit, där diskuterar ju författaren, eller exakt, berättaren hela tiden med läsaren i texten, med sig själv, med liksom, händer det på det där sättet, kunde det ha varit på det sättet, hur är det, kommer det sig att jag har glömt så mycket, hur spelar glömskan en roll här? Det handlar om en bild som inte finns. Låt mig försöka komma ihåg bilden. Så det är klart att jag bryter väl ingen kontrakt med läsaren. För jag säger, det här är en opålitlig berättare på ett sätt. För att om man ska ha liksom fakta, det händer precis på det sättet. Så det är ju inte det romanen håller på med. Nej, absolut inte. Och jag tycker att det är jättetråkigt. Jag kanske inte hatar ordet autofiktion så starkt som du. Nej, men det är tråkigt ord för det att. Men jag tycker att kriminalroman är ett tråkigt ord. För att man kan. Alltså, jag tycker att kategorisera böcker eller konst och säga det här är den. Förut, det gör man heldigvis inte längre riktigt. Men man gjorde det när jag. Efter att jag debuterade, man sa kvinnlig litteratur eller alltså kvinnolitteratur. Vilken alltså och så jag kommer ihåg för jättelänge sedan att jag i Paris alltså inte här i Paris, men när jag var författare, jag var på en bokmässa. Och så skulle jag tillsammans med Sara Strisberg och någon annan väldigt fin, kommer jag inte ihåg vem det var, en nordisk författarinna. Och vi tre skulle vara i en egen liten panel som heter Evas Hörn, alltså Evas Eve's Corner. Och jag tror att Karl Ove Knausgård skulle på samma festival, så jag undrar, skulle han då i Adams Corner eller hur var det liksom? Och,
han fattade inte ens varför jag ställde frågan. Alltså, men det handlar om kategorisering av litteratur. Nu jag går väck från din fråga. Ja, det här var en mycket bra utvikning ju, eftersom den sätter men ljuset på något till exempel det här med... Jag kan berätta någonting personligt om just det här med autofiktion. Nej, men det går inte. Nej, det går inte. Kanske. Jo, men jag gör det. Välkommen, välkommen. Men, ja. Alltså det här med liksom vad som har hänt och inte hänt. Ja, två saker. Det ena var att efter att jag hade skrivit i Oroliga så fick jag ett sms från en journalist i norska. Jag tror det var Dagbladet, som är en kulturell tabloid tidning, typ Aftonbladet. Och där står det, hej Linn, smiley. Kan du säga vad som är sant och vad som inte är sant i din sista bok, Det oroliga? Har du 3 minuter till en liten prat? Och jag tänkte, det här är 20 år sedan och jag har liksom fortfarande går jag och talar med den där journalisten och försöker liksom tänka runt det där, för det, jag är väldigt fascinerad av frågan, men det här personliga som jag skulle berätta om jag tittade, så är det så att jag berättade ju att jag klär på flickan i här, och jag får ge henne, för jag kommer inte ihåg vad hon hade på sig, men jag ger henne en blå kappa och jag ger henne en röd mössa, och de här kläderna betyder liksom någonting i boken, och den här röda mössan i romanen, så flickan får den här röda mössan av sin mamma. För mamman försöker säga till flickan, du får inte åka till Paris. Du får inte åka till Paris. Och flickan åker ändå. Och så kan man säga, men varför låter hon flickan åka? Ja, men det är svårt att vara mamma ibland. Det sista mamman gör när flickan åker iväg är att hon tar av sig sin röda mössa i regnet och sätter på den på flickans huvud. För att hon tänker att allt möjligt farligt ska hända, men hon ska i alla fall inte frysa, hon ska i alla fall inte bli förkyld. Och det är en sån sak som jag gör, alltså jag är en sån mamma som alltid ska se till att, alltså mina barn och alla andra också tycker jag ska ha mössor när det är kallt, för att de inte ska bli förkylda. Och så följer vi flickan i den här röda mössan. Men det här är liksom en scen mellan mamman och dottern som är helt påhittad. För jag kommer inte ihåg. Men en sak är att man kan komma ihåg saker som har hänt och så skriver man om det. Men man kan också komma ihåg saker som inte har hänt, som någon har skrivit. Så min mamma, min underbara, vackra mamma, blev intervjuad i en norsk tidning om den, och blev frågad om den här boken och lite sådär, men varför löpte hon åka till Paris? Varför och hur? Ja, det var fruktansvärt, men allt jag kunde göra, för hon ville åka och jag kunde inte stoppa henne, var att ge henne min röda mössa. Så fungerar. Så nu var det en röd mössa där. Så vad skulle jag svara till journalisten? Alltså, det blir... Ja, men alltså, jag frågar det här för jag tänker att jag tycker att det finns en sån här utveckling som är så stark att folk efterfrågar det autentiska och det har hänt. Och ja. Själv är helt ointresserad. För jag tänker att Bröderna Lejonhjärta, för att ta ett otroligt barnsligt exempel, men en av mina favoritböcker. Verkligen. Jag uppfattar att den är påhittad. Från ruta ett så att säga till sista när de kommer till Nangi Lima. Och det är en av de viktigaste böckerna jag har läst. Och då tänker jag att det finns inte mycket av... Vad ska jag säga? Samtid och nej. Verklighetskoppling och så. Förstår du vad jag menar? Jag tycker att jag stödjer verkligen den här. Samtidigt så kan man ju säga att jag och min man, vi får inte sova om natten ibland. Då lyssnar vi just nu igen och igen och igen på Astrid Lindgren som läser Bröderna Lejonhjärta om natten. Lyssnar vi på det och så somnar vi ibland. Samtidigt så är det kanske ett av de mest personliga och verklighetsnära romaner som Astrid Lindgren har skrivit.
För det handlar om, och det handlar om ett politiskt landskap. Alltså hon skriver utifrån sin tid, utifrån de faror i världen som hon såg runt sig då. Hon skriver om tyranni, hon skriver om diktatur. Så det är en väldigt politisk roman som handlar om de här enorma farorna. Och väldigt relevant när hon skrev den och väldigt relevant idag. Alltså, om dagen läser vi om krigen i Ukraina. Om natten ligger och lyssnar på Tengils Tengils fruktansvärda så. Samtidigt handlar det om något väldigt, väldigt personligt som Astrid Lindgren skriver om i flera i sina böcker. Det här våldsamma rädslan för livet. Det att vara så rädd i livet. Och ändå försöka leva ändå. Och hur nära vi är på döden hela tiden. Och att den här Katla finns överallt in i oss, Katla, dragen, alltså det här fruktansvärda som hon, och första gången han ser Katla, den här lilla pojken, Skorpan, så beskrivs inte Katla, han beskriver bara att han, hur han reagerar, och det är ju ångesten. Alltså, så för mig ser det en enormt personlig och en enormt politisk roman, som man kan säga allt är upphittat och allt är fullständigt sant. Ja, men det är precis, det är ju mer som en allegori, den har ju någonting annat. Det är ju inte det här att jag kopplar det till någonting som du vet har hänt exakt. Den är ju större än så, den berättelsen. Både ja. Personlig och mycket, mycket större. Ja. Det är det, men det jag kan tänker man väl säga också i, alltså Margit Duras som skrev Älskaren, som har betytt enormt mycket för mig. Självbiografisk, men den är ju om en flicka som är tillsammans 15 år gammal flicka, 15 och ett halvt år gammal flicka, och den äldre älskaren. Och den ändrar sig varje gång jag läser den, så den är ju också så mycket större. Så om man skulle liksom pressa in den i en autofiktionskategori och säga, ja men var det det som hände eller var det det som hände? Hon har själv skrivit, Margit Duras, alltså, tre versioner av den romanen, så hon kan inte själv bestämma sig för precis hur saker hände och hur var det nu. Så jag tror kanske vi är eniga, men... Ja, jag tror att vi är eniga. Eller jag vet inte. Det gör heller ingenting om vi inte är det. Nej. Men vi är eniga om att det finns stora berättelser och vi behöver inte pressa in dem i ett autofiktivt hål. Nej. Det är väl det vi inte vill göra, helst, om vi kan slippa. Nej. Men jag tycker frågan är att den är också intressant. Den är intressant. För det handlar om hur gör vi konst, hur skriver vi, hur berättar vi om våra liv, vad består våra berättelser av, minnen, glömska, påhitt, fantasi, lögner, halvvita lögner. Det är ju så vi, det är det som är, det är såna vi är. Ja, det är det som är intressant. Och så handlar det om att skriva, handlar ju om det här med språket. Det handlar ju om att hitta en sanning i språket. Så om jag kunde sjunga, om jag stod här och sjöng, om man ser någon sjunga, alltså Joni Mitchell står och sjunger här, så är inte första man frågar är, liksom, ja men var den sången, var det precis så det hände? Man känner bara att ja, men det här rörde mig, det här är sant, det här är sant. Men med litteraturen så vill man krafsa lite grann på ett annat sätt. Så är det ju. Kanske. Jag tror det, ja. Men du, jag tycker att dina böcker, kanske inte så mycket Flickan 1983 som dina tidigare, att det finns en väldig humor. Mm. Att det är väl... Inte Flickan 1983. Jo, men alltså, jag tycker att den är... Jag blir väl mera... ledsen kanske, eller berörd på ett sätt som inte kanske gör liknar vid det. Humor. Det är klart att det finns här också, men jag tänker nog att du har den. Du har en väldigt stark humoristisk sida. Är det lätt för dig att hitta den och ligger den nära dig? Är du skämtsam? Jag tycker inte om liksom, det vi på norska kallar vitser. Alltså nej. Skämt. Jag blir väldigt illa berörd om någon ska berätta ett skämt.
Då måste jag gå för jag tycker det blir så pinsamt. Ja, men det är inte det jag pratar om här. Jag pratar om en annan humor. Värme. Vad sa du, värme? Ja, men en värme i humorn. En blick, du vet, för någonting som... Ja. Jag blir alltid väldigt skeptisk till de som säger jag har en väldigt humoristisk sans. Alltså, så jag kan inte svara på den frågan. Du skulle... för att, men det handlar väl om en... Men det här med värme tycker jag är intressant. Alltså att, och att många saker, även om de är sorgliga eller svåra eller har gått i sönder på något sätt. Jag tror allt det jag skriver handlar om saker som har, eller människor och saker som går i sönder. Men i det så finns det ju ofta en massa humor eller en alltså roliga saker. Det finns ju... Ja, det humor är kanske är fel ord, det kanske man hakar upp sig på. Jo, men det finns ju absurditeter i livet, ja, som man kan se och absolut uppskatta. Ja, men jag håller med. Alltså, så sa du det här med det varma. Jag tror att den här varma blicken, alltså försöka skriva med någon sorts värme och noggrannhet. Men för att skriva noggrant så förutsätter det en varm blick. Men också en kall blick faktiskt. Ja, båda. Rationell. Ja, rationell. Det där rationell. Jag vet inte helt hur man... Ett annat hatord. Nej, ja. Det där ordet rationell. Alla som säger att jag är väldigt rationell, då blir jag väldigt väldigt misstänksam. Men handlar det inte om att alla som säger jag är någonting blir man skeptisk mot? Därför att det är svårt att vara och deklarera sig själv på ett sådant sätt. Jo. Några saker kanske man kan säga om sig själv. Något som man vågar påstå med säkerhet, så att säga, som man tror är sant. Ja, några saker. Ja. Eller jag... Men rationell, väldigt känslofulla människor som säger att de är rationella. Alltså, jag är en rationell människa, så man ser man att de liksom håller på. Det är som skyddsord. Skyddslös. Man måste skriva skyddslöst, kanske. Ja, utan filter betyder någonting annat idag. Ja, det betyder någonting annat. Men, för att man ska absolut inte skriva utan filter. Filter är oerhört viktigt. Ja. Men skyddslös på något sätt. Naket då? Ja, kanske. Nej, skyddslöst. Skyddslöst är det bästa. Skyddslöst, ja. Men det här är ju så man håller på. Ja. Det är en underbar bok om Emily Dickinson, skrivet av en amerikansk kritiker och professor och litteraturkännare som heter Helen Wender. Hon är jättegammal nu och fortfarande. Ja. Men hon har en underbar kapitel där hon skriver om alla val Emily Dickinson, den här underbara amerikanska poeten. Svåra, väldigt svåra. Liksom alla ord hon skulle välja mellan när hon skulle försöka beskriva prästen som talar till de unga pojkarna. Och liksom skulle han vara högtidlig, skulle han vara rolig, skulle han vara fin, skulle han vara svår, skulle han vara... Alltså alla ord som Emily Dickinson... Och så änte hon upp med ordet, det engelska ordet warbling, som vi inte har på norska eller svenska, men som betyder warbling, alltså fulsyngande, alltså som han sjunger som en fågel, alltså fågelsjungande. Den fågelsjungande prästen. Ja. Men det är så underbart att se att Emily Dickinson satt där för länge, länge sedan. Och försökte hitta det rätta ordet. Jag tycker om att du pratar. Jag förstår att du sitter så också, men det känns som en skön sak att veta. Att någon vill anstränga sig så mycket för att det ska bli
njutbart för oss som läser. Det är ju självklart så. Du, jag har en fråga som jag funderat lite grann på. Dina böcker är ju väldigt filmiska. Men det är ingen som har blivit film. Nej. Varför? Inte än. Flera är nu på, som det heter, alltså jag tror det kan bli film på flera, för det är flera som arbetar nu med flera av böckerna till att bli film eller tv-serie på flera. Ja. Och det är någonting som har liksom kommit loss nu, så är det någonting vi vet du kan berätta som är klart, eller är det för tidigt? Nej, det är nog lite för tidigt kanske. Och det är inte jag som ska göra manuset. Jag vill inte det. Jag vill inte återvända till mina egna böcker. Och... Läser du inte om dem? Nej. Nej. Absolut inte. Jag vet inte varför man skulle göra det som författare, men vi som läser ju gärna om böcker. Ja, jag har läst. Ja, men... det är jag också. Ja. Absolut. Andras böcker läser inte om. Dina egna skulle inte. Nej. Absolut inte, nej. Men varför? Ja, men varför skulle jag göra det? Därför du alltså se om det var en författare som läste om sina böcker så skulle jag fråga varför gör du det? Men varför? Men är det för att den är så avslutad? Nej, men vad ska man sitta och läsa? Nej, men alltså läsa sin egen bok? Nej, det känns... Man kan ändå aldrig läsa sin egen bok. Som en läsare. Alltså för när boken är klar i manus... Då läser man den ju många gånger, för att då jobbar man fram sista version. Så, och sen så läser man korrektur och sen läser jag översättningar som jag kan läsa. Engelska, svenska, norska. Och då är det ju alltid att alltså, då är det ju en läsning som handlar, det är rent jobb. Det handlar bara om att gå in och... Och då är det ingen varmt blick. Då är det, ska det bara vara liksom... Möjligen rationell. Nej. Men en kyligt blick. Alltså inte låta sig... Liksom inte vara... Bli antingen hysterisk, för att det här är ju fullständigt... Det här kan man ju inte ge ut. Det här är ju helt liksom... Eller... Och i alla fall inte... Liksom, gud vad det här är bra, liksom. Det är ju liksom ingen, nej, man måste nollställa sig. Nollställa, noll. Och det är något annat än att vara rationell. Man måste ha en sorts nollställning när man jobbar i den fasen med en bok. Men när den är klar, ja men då är den ju klar. Och då är det inte min bok, alltså då blir den ju läst. Nej, ja, eller den är i alla fall inte min. Jag arbetar inte med den längre. Den är klar. Den är så. Varför skulle jag... Nej. Varför skulle man... Nej, varför skulle jag läsa? Nej, du vill inte. Du behöver inte. Du ska inte göra det. Nej. Men du kan berätta någonting om vad du kanske skriver på nu. Eller? Jag tänker på att det vi pratade om andra delen i en liten serie av tre. Ja, jag skriver inte riktigt än på nummer tre. Jag skriver på essäs, ja. Antingen ett långt essä eller flera kortare som hör samman. Vi börjar närma oss vår utmätta tid är utmätt. Ja. Det börjar närma sig sitt slut. Men jag tänkte att jag skulle se att gärna vill att du avslutade med att läsa en liten text. Okej. Okay. Ur en bok som en av dina tidigare, helt enkelt. Som jag tycker är så fin. När jag är hos dig heter den. Kanske jag läst. Ja, vi kanske inte minns den här passagen. Men den är väldigt, väldigt fin. Är du med? Men du har valt ut det här. Jag har aldrig blivit bedd från en bok, alltså att läsa från den. Alltså efter att den kom ut, att jag... Obegripligt. Nej, men böcker har ju sina... Alltså, cykler, eller att de är... Nej, men de är så några... Men den blir alltid... Alltså när man listar upp liksom, mina böcker så blir den alltid glömt.
Då tycker jag du ska sälja in den. Och den är styr, det är liksom min styrbarnsbok. Det var min andra bok. Och det är den svåra andra boken. Ja, det var liksom en styrbarn. Den blir alltid glömd. Ja, det är kärlekshistoria, det är barn, det är relationer som du brukar vara. Den är jättebra. Det är våld också. Som, alltså, Och sen är det den här gamla mannen i den här boken som har en vänskapsrelation med kvinnan som är, kan man säga, huvudperson. Stella heter hon. Och sen så de pratar om för samtal om en massa olika saker. Och sen kommer den här lilla passagen som, alltså ni ska få höra när ni läser, sen kan ni tala i små grupper om ni vill få det. Men nu läser Linn först, så jag tror ni kommer förstå hur fint det här är. Jag har vikt där ett hundöra. Ja. Det handlar om Stella som ramlar ner från ett tak och dör. Och jag tänkte när jag skrev boken, kan jag skriva hela boken i fallet? Alltså att allt händer i liksom hennes fall. Jag har själv aldrig spelat något instrument. Jag är inte ens särskilt musikalisk. Jag kan inte sjunga annat än för mig själv när jag är ensam, väldigt lågt, under täcket om natten. Eller förr, när Paris i julets gondol når den högsta punkten. Då reser jag mig upp, sträcker ut armarna åt sidorna och sjunger. Det finns glädje i musiken. Musiken säger mig att det finns varelser bortom detta trista liv som är villiga att tala med oss. Barn som aldrig blev födda kanske, som skulle haft en kropp, ett språk, ett livsförlopp. Men så blev det inte till barnen. De blev aborterade eller kvävdes i befruktningsögonblicken. Och istället blev vi musik som en eller annan komponist var lyhörd nog att skriva ner. Jag vet att det finns andra verkligheter. Jag kan höra att det finns på den andra sidan vid de yttersta gränserna. Ja. Linn Ullmann avslutar med att tala om varifrån musiken kommer. Jag tyckte det var väldigt fint, så jag är väldigt glad för det. Tack. Och tack för att du ville sitta här på scenen i Bodafors och prata. För att du ville prata med mig. Tack. En jättegärna.